Termodynamikens första sats säger att allting är energi. Och den kan aldrig förstöras. Den är oändlig. Den kan bara omvandlas till nya former. Så det innebär alltså att du är energi, jag är energi och att din energi och min energi aldrig kan försvinna. Den kan bara övergå i något nytt. Så rent teoretiskt så kan våra energier mötas på nytt igen om flera miljoner år. Och då kanske du har blivit en potatis. Eller en tomat. Då vill jag hellre vara en tomat.